det vackra spelet fotboll. Ingen vet egentligen vart det har sitt ursprung. Och än idag så är fotbollen en jakt på mål och segrar med ett motståndarlag emellan, oavsett nivå. Men någonstans på vägen, medan fotbollen fortsatte att utvecklas, så skapades något som är så mycket vackrare än pokaler, makt och berömmelse. För spelet fotboll har byggt historia, identiteter och passion. Fotbollen skapar sammanhang och en enorm stolthet. Men jag vägrar tro att det har gjorts gratis, utan ansträngning och utan hjärta. För jag tror att det har gjorts av er. Och när man pratar om hjälp i AIF så pratas det ofta om en kultur. Om en mentalitet och om en förmåga om att göra det omöjliga möjligt. Och att allt det där skulle sitta i väggarna. Men jag tror inte på det. För det sitter inte i väggarna. Det sitter i hjärtat hos människorna. Jag tror att det är människorna bakom klubben som med kärlek och slit för sin älskade fotbollsklubb på Listerlandet byggt upp allt som har med kultur och identitet att göra. Jag har skrivit 20 böcker vid det här laget. Jag har varit krönikör på Expressen, jag har vunnit På spåret, jag har varit programledare i radio och jag driver just nu Sveriges största podd för Allsvenskan. Men jag har aldrig fått beskriva Mjällby AIF tills nu. Jag är Marcus Birro. Jag är Mjällby AIF.